Tjena, välkommen till Överutglas, den svenska ölkanalen. För er som har riktigt bra minne så vet ni att jag testade den här på kanalen för 2 år sedan. Men jag fick tag på den och jag vet att jag varit väldigt glad över den och jag varit väldigt nöjd med rökigheten där. Så jag tänker helt enkelt göra ett retest för den här och se om jag tycker samma efter 2 år. Eller om jag har utvecklats eller om mölen är sämre eller inte vet jag. Jag tycker att det ska bli intressant. Är ni inte intresserade av det så titta imorgon på något annat istället. Men jag, för mig är det intressant och jag tänker pröva helt enkelt. Jag kan säga vad jag skrev så här. Jag gav den en 5. Oj, vilka smaker som är överallt och jag älskar rökigheten från det rökta bokmaltet. Det plus pris måste generera toppbetyg vad det jag skrev då. Så vi får se om jag tycker samma nu. Jag hoppas ju det och då blir jag ju jättenöjd. Rökighet. Charkuteridoft, som de säger. Det är väldigt rökigt och härligt i alla fall. Vi testar, tjena, hej. Ja. Jätteskön rökighet. Charkuterier typ. Men inte rököl utan... Inte rököl typ. Bara rökigheten. Det där är svårt att säga på ett korrekt sätt. Men den är jätteskön. Och vad sa vi att den kostade då? Ja, jag inte... Jo, 25 spänn. Bra. Och den är hur stark? 6,5. Perfekt. Den mest kända bocken i Sverige brukar brinna varje år. Vår vinterbock bränner inte med någon rökig karaktär från ekologisk bök. Vad fan, går det bra idag? Bokrökt malt. Ölen har en fyllig maltighet med viss sort. Avnjuts gärna tillsammans med en annan vinterbock mellan 10-12. Den här är lite kallare här än förvisso. Men rökigheten kommer fram fortfarande. Är den 5 idag? Ja, jag ändrar inte. Men ja, nej, det gör jag inte. Den är jättebehaglig. Vad fan är detta? Tydlig bästa likelse att man inslag av vörtbröd, tobak, kaffe, pomerans, charkuterier och farinsocker. Untapped 3.32, 74 overall, 95 i stil. Ja, men den är jättetrevlig, jag står fast vid min 5. Och för mig var det... Jag har i alla fall inte ändrat min åsikt. Ölen är lika bra, min mun klarar av och känna det. Så jag är nöjd, om det var intressant för er är det mer oklart. Men så är det. Tack så mycket, Finn levererar alltid. Thank you.